tidigt pojkar, men inte så tidigt va? Jag ska inte ha det där passet. Du kan flytta honom till 34, så ta Börje som det istället. Nej, men han kommer ju gå under utan henne. Ja, det är väl hans val i sådana fall. Jag kan inte ro för att han beter sig som en jädda med draget i arslet heller. Och hur är det nu då? Är den bastun i ordning, Ingvar? Ja. Snart. Det är så. De blir för många och de kan inte vara för många älgarna. De äter upp hela skogen, och vad måste vi göra då, Ludvig Olausen? Med stammen, vad måste vi göra då? Vi måste hålla ner i stammen. Och man kan inte köra bil heller, för då kör man ihjäl dem så de dör hela tiden. Och frysboxar med mat, man måste fylla sina frysboxar med mat. För de dör annars dör de. Och man kan inte köra bil, och de vill inte bli överkörda av bilar hela tiden heller. Men så är det. Det är så. Jag fattar inte hur ni kan tillåta knäppjökar i skogen. Vet man inte vad sådana kan hitta på? Thomas har alltid varit med i jaktlaget. Det krävs väl alla sorter, ja. Du, grabben. Har du skjutit någon tjur med den där bössan då? Ja, men grabben, får vi tåla ett skämt? Hallå, jag skojade. En gång, ingen gång. Lappa ihop det här med Sara nu. Hör du det?